Hallå allihop och välkomna tillbaks till Stora Sundby! Jag håller på här lite och ska faktiskt städa upp lite här i det moderna svinastallet. Vi ska även över till det vanliga sogstallet och sopa upp lite där med. Är tanken. Så. Nu behöver jag inte ha ficklampan på mig. Det har ju blivit vinter nu. Och kallt har det blivit. Vi ska även flytta lite grisar. Så vi ska... nej, men sagt, det har ju blivit vinter. Och kallt är det. På gränsen till för kallt om du frågar mig. Och då är det inte mer än ett par minusgrader. Gräset har väl inte riktigt vissnat ner ännu, men... det kommer väl, det är med. Så att det gör. Jag vill se. Jag har lite planer idag. Faktiskt. Jag vet att vi ska göra som så. Vi ska flytta över de här grisarna. Så. Sen åker vi bort och hämtar några kor. Eller tjurar blir det ju, eller slut, eller ungtjurar. Och fyller på i laggon helt enkelt. I vårt koastall. Så det är väl lite så planen ser ut. Nu är det ju faktiskt ingen frost i Jora ännu, tack och lov. Däremot så ställer temperaturen till att ändå. För egentligen hade jag velat köra ut lite flytgödsel på vår gräsvall. Men det är ju egentligen inte lönt nu. Utan det får vi ta till våren. Så att det får en bra start. Tänker jag. Så ligger det till. Så att det gör. Så. Ska se. För jag tror inte det har vuxit upp någonting överhuvudtaget med en ogräs i så fall. Men vi kan ju ta en sväng om och kolla. Så att vi gör. Det är ju ingenting som vi dör utav när vi ändå är åt detta hållet. Nej. Jag har inte uppsitt överhuvudtaget. Så att inte ha. Frågan är om vi ska vara smarta. Och ta med oss en barn när vi ändå är ute och kör. Det hade vi ju faktiskt kunnat göra. Även ifall det blir att vi tar med oss. Nej, det där ser inte bra ut. Det där får vi rätta till. Så. Det ser bättre. Nej, för jag tänker då tar vi med oss denna balen. Så forar vi ut det i kostallet. För det som är det är ju att vi snart får vi ju EU-bidraget. Gårdstöd och alltihop och bidrag för våra marker. Och då känns det ju rätt skönt att kunna investera de pengarna i något som kommer generera pengar nästa vinter. Det vill säga fler djur. Så det är ju tanken. Och ensilaget är ju visserligen inte gratis, men det har ju inte kostat mer än maskiner. Ja, och så arbetar det ju. Såklart. Men så är det. Jag tror att jag kommer tappa denna banan.
om man ska vara helt ärlig. Lasse. Lyft upp han. Tilta till. Så får vi nästan lyfta upp han lite till. Och tilta lite till. Där. Och så fram. Nypa åt. Plocka. Så, nu har vi han. Nu ska det vara bra. Nu ser jag inte vägen, bara däremot. Vart är vägen, vägen? Hur mycket har jag till godo? Ja, men det är du ju. Så att jag... Vi vet ju ungefär vart vi ska i alla fall. Så det är ju inte hela världen. Det är ju inte en jättelång sträcka. Sen att vi kanske skulle haft barnspjut på detta. Men, ja. Det får jag väl se. Du vet inte, ja men... Nej, men jag sagt, vi ska ju investera oss ur detta lilla elände. Som kallas för bunneri. Så, cool, limousin. Bra betalt. Men, sailor. limousin eller sailor. Vi tar två limousin. Två sailor. Jag kan ta en limousin till och en sailor till. Sen tar vi... Ja, det gör vi inte alls. Hör på, sen tar vi en holsten också. Mjölkras, men... Nej, det har varit inget med det. Ja, det är som det är. När det inte blev som det skulle, som man säger. Ja. Så är det. Så det är. Men det blir skönt att komma bort till Koa-stallet. För det... Ni har ju inte direkt varit med där ännu. Det har ju inte blivit av, så att säga. Tyvärr. Men som sagt, nu är det ju vinter och så. Så att här är ju inte jättemö att göra. Så jag vill ju gärna visa er det lilla som finns. Så att det är... Eller så att jag vill, rättare sagt. Kanske jag ska säga. Ja visst, vi har ju skogen att hugga i, men... Hur kul är det för er att säga att jag hugger i skogen 7 gånger i rad? Nej. Det är snart vår igen. Tack och lov. Ja, vi ser. Det är ju bal kvar och de tekniskt sett har de gräs kvar. Men det skadar väl inte därför att jag har benen på kolen. Tror jag. Det är så ojämnt där, så det skulle man nästan gjort vid. Vi har inga som är... Du, backa! Backa! Backa, sa jag! Ja, men rörde inte dem. Och skynd oss. Så att den jäkla smiter. Nej, det är en bete kvar. Ser hur det ser ut nu. Får köra fram. Så får jag. Nej, det blir inte bra det heller. Nu då. Ja, vi provar.
Ja, bra. Det gick. Så. Kanon. Då har vi lite mer mångfald i hagen. Då har vi bruna, vi har svarta och vi har brunvita. Då är det egentligen bara precis svartvita kvar vi skulle ha haft. Jag vill se. Det var inte så jag tänkte göra. Så! Flytta jord, eller ställa jordtransporten så vi kan ställa in balen, tänkte jag. Så vi ska göra. Så. Står ju den bra. Kopplar vi på transporten igen. För den ska vi ha nere vid grisarna ju. Det är det vi använder den mest till. Så att det. Men jag hoppas ju nu att vi ska få en ökad mängd gödsel på detta. Flytgödsel då ju. Så ja. Ja. Helt enkelt. Jag vill se. Jag vill se. Är vi alldeles strax. Vem fan är det som ringer nu? Ja, jag får ta detta samtalet här. Det är frågan. Alldeles strax tillbaka. Ja, ah, hej allihop. Ursäkta. Det som är, det är att... förlåt. Det är jävligt stressande bara. Det som är, det är att frågan... Hon har åkt med ambulansen till sjukhuset. Hon mår inte bra. Så jag är på väg dit nu. Detta ställer tiat för mig. För... Ja... Gå unga och ta hand om. Och frugan lär ju bli liggande på lasarettet. Jag vet inte hur länge jag... Helt ärligt så är det väl det viktigaste att hon blir bra. Så att det. Men det är sagt så. Jag vet inte hur det kommer bli med klippen framöver här. Ifrån Stora Sundby. Om jag ska vara helt ärlig. Tyvärr. Men jag kommer behöva fokusera på frugan. Så jag kommer tyvärr inte hinna hålla på med att lägga ut här från Stora Sundby. Tyvärr. Jag hoppas ni förstår, men så ligger det till. Så ja, vi får alla se vad som händer i framtiden, men just nu så kommer inte jag hinna hålla på med detta här på gården. Kanske i framtiden, jag vet inte, men just nu är det inte alls. Jag säger i alla fall tack för att ni har tittat, så höll på sig på återseende, men det vet jag ju inte när det blir. Men tack för att ni har tittat i alla fall. Hej.